Ja, välkomna hit. Det är prisutdelning. Det är en högtidlighet som vi har varje år här på bokmässan. Studieförbundet Vuxenskolans författarpris. Och vid min sida sitter här idag årets pristagare Marit Kaplan. Och vi börjar väl med själva prisutdelningen. Och då är det så att Marit får det för sin bok Osebol. Och det är väl lika bra att vi läser upp den fina motiveringen. Studieförbundet Vuxenskolans författarpris 2019 tilldelas i år en författare som lyssnat, samlat och sovrat bland människors berättelse för att skapa ett röstverk. Med lång slutartid skapar spår på himmel och bland människor. Så bildar också bokens grafiska struktur och kartbildernas platsangivelse en positiv ram. Den ber oss sakta in för berättelserna och lyssna tillsammans med författaren. För nog verkar både världen och historien mötas just här. Det är motiveringen. Varsågod Marit. Tack så hemskt mycket. Tack. Jättefint. Och priset är som sagt var på 50 000 kronor. Det löser vi lite praktiskt efteråt här så att vi får ett konto att kunna betala över det hela på. Ja. Det var ju så att boken, det är ju bara den grafiska formgivningen och tar han ju upp, han som har hjälpt oss med att skriva det här. Va? Och du kan väl först börja berätta lite grann om Osebol. Vad är Osebol för någonting? Ja, Osebol är en by som ligger i norra Värmland. Det ligger ungefär 13 mil norr om Karlstad som är den största orten i Värmland. Och så ligger den ganska nära Dalarna, det är 5 mil till Malung. Och åt andra hållet så är det är inte jättenära till Norge, men Värmland gränsar ju till Norge. Så att det ligger i en, och så vid älven den här, det är en gammal by. Den finns med i den första skattelängden som finns bevarad från Värmland och den är från 1503. Hur kommer det sig att du gav dig i kast med Osebol då? Jag slutade jobba på Göteborg Filmfestival på hösten 2015. Och då, för en gångs skull i livet, så visste jag inte riktigt vad jag skulle göra. Utan jag hade inget nytt jobb helt bestämt och klart och sådär. Utan då tänkte jag, nu ska jag ta det här tillfället och passa på att göra någonting som jag kanske aldrig mer i livet får möjlighet att göra. Och då var det så här att jag har alltid velat skriva en bok. Jag har faktiskt alltid velat bli författare, kan jag ju säga nu när jag har skrivit en bok. Jag har liksom inte vågat säga det innan. Men, och två, vad skulle boken handla om i så fall? Och det var ganska naturligt att den skulle handla om Osebol. Jag tror att det har att göra med att jag var 45 år gammal. Att man vid någon viss tidpunkt i livet så börjar man titta tillbaka mot där man kom ifrån. Och jag är ju uppvuxen i Osebol. Och ja, mina föräldrar bodde kvar där ända till 2007 när huset såldes. Men jag var jättenyfiken på vad händer i Osebol nu? Och sen kom steg nummer tre, var hur ska det göras? Och det var då det här med intervjuerna kom fram. Så har vi Olav Magnusson här också som sitter med i juryn. Och nu tror jag han tar över här med någon frågeställning. Ja, vi har ju fått lära oss nu att det heter Osebol. På lokalmål. Ja. Men hur reagerade personerna när du kom med den här idén att de skulle medverka? Faktiskt så var det minst en. När jag ringde upp och sa, ja, nu vill jag intervjua alla ni som bor i Osebol för jag vill skriva en bok. Så var det minst en som sa, äntligen. För att jag tror att det finns en känsla, och jag tror att det är därför så många tackade jag också. Det finns en känsla av att det berättas för lite från den horisonten som en liten by på landsbygden är. Det är så i motiveringen så användes vi ordet röstverket, och det hade även Svenska Dagbladet i sin briljanta berättelse om din bok. Ordet röstverk. Och då kan man ju ställa sig frågan, tror du att det här röstverket, det är ett dokument över Osebol som du har skapat, ett enastående dokument. Vad tror du det betyder för Osebol eller Osebol framöver? Ja, men det är ju svårt att spekulera om, men jag
de som hör av sig till mig av de som är med i boken, de är ju väldigt glada för boken. Och jag kan säga att i somras så kom det ju folk till Osebol bara för att åka till den här platsen som de hade läst om och träffa de som är med i boken. Så de träffade 2 stycken i boken och ja, fika med dem. Och så att, ja, men vad det här kommer innebära... Alltså det innebär ju framförallt att byns historia till viss del är dokumenterad och det betyder mycket, tror jag. Osebol blir ett besöksmål, kanske. Vi kan hoppas på det. Ja, kanske. Du, vi kan väl hoppa lite grann här. Igår fick vi veta att du ska ut på turné med en pianist och de här texterna från boken. Nu får du berätta lite grann om hur det kommer... Den idén kom upp. Ja, det är så här att jag har en gammal kompis som är från en annan liten by i Värmland, Segerstabyn, som ligger nära Karlstad. Och han är kompositör och musiker och har varit med i Soundtrack of Our Lives bland annat. Martin Hederos heter han. Och när det skulle vara boksläpp, jag ville ha jättemånga boksläpp, jag hade 6 stycken. De 3 första i Värmland och sen var det Stockholm, Göteborg och Malmö. Och då hade jag en idé om det skulle vara någon musiker som spelade en låt från en plats. Det spelar ingen roll vilken plats det var. Och då sa jag till min förläggare Anders Teglund att när vi är i Stockholm, då vill jag att Martin Hederos ska spela sin låt Slottsskogen, som handlar om Slottsskogen i Göteborg. Eller det är en instrumental, jättefin låt. Och då sa Anders, som är väldigt kreativ, sa han, jaha, så ni känner varann. Men då kan ju ni turnera med Osebol. Och jag sa bara... Jag hade aldrig kommit på det själv, så sa jag, det kommer Martin aldrig ha tid med, för han spelar med Tonbruket nu, Ane Brun. Men jag ringde honom samma dag och då sa han så här, ja, vilken bra idé, och då kan jag komponera ny musik inspirerad av boken. Så, och det är det som har hänt och det är jätteroligt. I vilken miljö kommer de här spelningarna att framföras? Ja, det kommer vara i... klubbmiljö. Vi ska till exempel spela på Nefertiti i Göteborg och Farsing i Stockholm, så det är lite så här jazzklubbmiljö. Det är inga dåliga miljöer. Nej, det är lite absurt faktiskt för mig. Jag blir lite så här rädd för att jag ska tro att jag kan sjunga, men jag ska läsa bara, inte sjunga. Vem vet? Ja, vi var ju inne på det lite grann igår när vi träffade oss åt just Olav här, och att det kan ge andra möjligheter, men då är det intressant. Den boken som du har skrivit här, och nu ska du då möta jazzpublik. Hur pass intresserade tror du att de är? Eller är det så att nu kommer de då, för det är säkert de som då kommer till köpa din bok vid de tillfällena, och att de hittar något nytt. Vad är din reflektion över detta? Ja, det blir ju att göra ett nytt verk. För liksom, boken är en sak, men föreställningen, det är ett eget verk. Så när vi hade första repetitionen så insåg jag det. Jag hade inte tänkt på det, men det blir en egen helhet som Martin och jag har fått komponera tillsammans. Och då färgar ju musiken känslan man får. Liksom. Men det har blivit är en väldigt meditativ stund med otroligt vacker musik. Och så läser jag... Ja, men jag försöker läsa sånt som är roligt också. Och sen sånt som är lite vemodigt. Och, det är jättesvårt att välja ur boken. Så jag gick lite på vad Martin hade fastnat för när han läste boken. Och utifrån det har vi plockat och försökt blanda så att det ska bli varierat. Och så spelar han fiol också vid ett tillfälle. Och så, man får bygga det så att det blir en bra helhet. Du har fått ett författarpris ju. Ja, och hur lång tid tar det innan man blir författare? Det var ju en debutbok detta ju. Ja, och det som är, eftersom hela boken bygger på andras ord, så ställer faktiskt just Svenska Dagbladets recensent frågan, var börjar och slutar en författare? Men ja, jag har ju skrivit en bok fast jag har lånat, jag fick liksom väldigt bra ord givna till mig, men nästa bok... Jag har börjat tänka på, jag har en del idéer, olika spår, men som alla har någonting gemensamt med Osebol, men inget är samma sak igen, det här med många röster från en plats. Men annars så finns det beröringspunkter med Osebol, men det är inte exakt likadant. Liksom.
detta sättet som du då har skrivit, där du har gjort en massa intervjuer med människor, och det är ju deras ord som kommer fram, det är ju inte dina, utan det är ju deras. Sen har du naturligtvis sovrat bland detta. Det är ju inte så vanligt i författare. Var har du hämtat inspirationen till det? Ja, Svetlana Aleksejevic har ju varit jätteviktig. Hon intervjuade massor med människor i Sovjetunionen och har skrivit böcker med teman, inte platser då, men det har handlat om andra världskriget, om kriget i Afghanistan och Tjernobyl, som är en plats i och för sig. Men så att jag är jätteinspirerad av henne också, just att spela in folk och skriva ut deras ord och välja utifrån ja, och göra text av det på det sättet. Alltså, ditt arbete här ger ju syn för sägen, tycker jag, att varje människa har en berättelse i sig. Och nu får de här personerna chansen att ge del av sin berättelse, och de gör det på ett fantastiskt sätt. Och jag skulle vilja be dig läsa lite grann, för jag har ju hört dig läsa tidigare, kan jag ju avslöja då. Och då hör man verkligen att, om du nu läser samma texter som jag har hört tidigare, så det är ju fin litteratur. Ja, människor säger väldigt fina saker. Det finns väldigt mycket poesi i vardagligt tal. Jag kan läsa början av boken. Och då kan jag säga, apropå inspirationskällor, så jag visste inte riktigt hur jag skulle börja boken, men jag börjar med att zooma in på platsen Osebol på 5 sidor, och det är inspirerat av Selma Lagerlöf, för första kapitlet i Gösta Berlings saga heter Landskapet, efter att det har varit en liten prolog, eller 2 viktiga kapitel, men sen kommer Landskapet. Så det här är kapitlet Landskapet då. Åke Axelsson, född 1947. Det ska jag tala om för dig, att mitt liv har varit som Värmland. Berg och dalar. Det har gått upp och ner. Lars Jolén, född 1946. Vi kom hit med flyttlasset. Jag och en polare åkte i lastbilen. Och Tina och barnen åkte i vanliga bilen. När vi kom in på gården var det 2-3 grader kallt. Det var i slutet på september eller början av oktober. Det var precis innan älgjakten. Vintergatan var som en stjärnbarriär över himlen. Jag hade ett hum i öronen hela tiden. Hör ni det också? Sa jag och gick ut. För vi hade elmätaren på en stolpe. Med massor av luftledningar och grejer. Så till slut kom jag på. Det är tystnaden jag hör. Som jag inte hade hört på 20 år. I Stockholm. Anna-Karin Larsson, född 1972. Jag tror man uppskattar det om man har varit härifrån mer. Jag kan också se att det är fint somliga dagar. Men annars så, för mig är det bara en jäkla dalgång ungefär. Ingrid Sanefors, född 1965. Jag stod på Klara Strand, på övervåningen, och kollade ut genom fönstret. Jag såg en lax som simmade där, precis under vattenytan.
Ja, innan vi släpper dig så får vi, du har redan pratat lite grann om att du har ett nytt bokprojekt på gång. Men under tiden, du arbetar på en tidskrift som heter Ord och Bild. Du kan få chansen att göra lite reklam för Ord och Bild. Ja, men jag, tack så hemskt mycket. Jag blir jätteglad för att det är faktiskt så att Ord och Bild har varit jätteviktig för boken Osebol. För att det var i Ord och Bild för, nu ska vi se här, våren 2017 som jag publicerade intervjuer med tre av personerna i boken. Och det som hände då var att det såg ut mer som vanlig prosa. Liksom. Jag hade fortfarande kvar några av mina egna frågor. Men sen läste jag ur det på våran release. Och då hörde en författare som heter Erik Andersson som är med i vår redaktionskommitté. Han lyssnade och så sa, och efteråt så fick jag ett brev. Och då hade han skrivit, tagit just, det var Karin Håkanssons text. Det var nästan exakt det som står i boken nu. Men han hade lagt alla meningar på nya rader. För han sa, när du läste så tänkte jag, det låter ju som poesi. Så du skulle kunna bara helt enkelt skriva ut det som poesi också. Så att jag är tacksam för att Erik gav mig det liksom den idén. Så att, och det hade aldrig hänt, faktiskt, tror jag, om inte jag hade publicerat det här liksom provtexten i den kulturtidskriften då, som är Ord och Bild. Nu är jag ju redaktör, men det var min medredaktör som frågade om jag inte skulle ta och publicera det. Ord och Bild är ju en litterär tidskrift för er som möjligen inte känner till den, och den går att prenumerera på. Och jag ska göra det. Jag fick syn på den igår och den verkar väldigt god hög kvalitet på innehållet. Vi ska väl avrunda det här nu, Nils Ingmar, och önska dig lycka till. Tack. Marit. Tack. Men en fråga ändå. Det här är ju Studieförbundet Vuxenskolan som delar ut priset. Och Studieförbundet Vuxenskolan har ju en massa olika avdelningar runt om och verksamhet runt om i landet. Och jag hoppas att du kan tänka dig att medverka i olika sammanhang ute om du får förfrågan på detta. Det vore jätteroligt. Ja. Det är ju just studiecirklar är ju väldigt viktiga. Det finns ju med i boken till och med. Alltså de är ju väldigt viktiga. På platser som Osebol och trakten. Så att, och just på landsbygden är ju folkbildningen väldigt viktig, tycker jag. Vi får väl också tala om att du kommer från folkbildarmiljö, eller hur? Ja, min pappa fick jobb på Klaravdalens folkhögskola i Stöllet, så det var därför vi flyttade dit från Malung, där jag var född. Ja, då framför jag också. Tack! Ja, tack så hemskt mycket.